Här har vi Jocke och hans Mini Swift. Ska han ut och flyga lite. Det är den 7 juni 2009. Starta med vind, det är alltid mer spännande. Ja, lite spänning i vardagen. Ja. Den är hel. Jag hade dålig jacka. Och nu börjar det blåsa och regna. Oj. Hårvar ner den. Och där, vilken landning. Vad kallas det? Oh. Landning med stuss. Ja. Oh. Det är bra när man är PP. Ja, tack och hej. Nu ska Martin ta med sin Magic. Hur det går. Vad gör du? Ja. Frågan är hur. Allting flyger bara mer eller mindre bra. Åh, vad som är amerikaner och Martin. Ja, det är bara röd som saknas. Ja. Jag vet inte. Jag kommer väl lämna. Jag ska inte få lämna maskinen. Det är en rök. Rök. Kan väl alltid vara. Ja, det försvinner Martin. Hallå? Där är du. Där är jag. Och därför var det lite lugnare att vara ägnen vid hangaren. Lite lugnare. Betoning på lite alltså. Vad? Jävlar! En landning. Ja, det var en landning. Ja. Ja, det var landning alla tillsröjd. Ja, vad är det?